Då har vi parkerat nere vid vägen naturligtvis. Vägen som går mot Södertälje. Och vi är på väg upp nu längs stigen. Så ska ta oss till Svarthammarhåla. Vilket är en väldigt stor grotta. Som jag besökte för 33 år sedan. Och svaga minnen av. Men det ska bli spännande att få se den igen. Det är ganska mycket folk här, så vi kommer inte vara själva i grottan. Och i och med att vi inte har någon bättre utrustning så kan vi inte gå in så jättelångt heller. Jag har ingen hjälm eller någonting sånt. Så vi kommer få mest bara titta i ingången. Jag är precis nära för grottans mynning och det väller ut iskall luft. Svårt att få med på filmen. Det är även som någon slags dimma som trycks ut genom grottöppningen. Grymt jävla skönt med den här kalla luften. Satan i gatan. Håll på att slå ihjäl mig. Jag är så fokuserad på att filma så att jag ser inte var jag går. Då är vi klara i den här grottan. Vi har varit här inne en och en halv timme. Räsat lunch. Och fotat lite grann också. Fick någon bild på glaciären och även när grabben stod. Och försökte lysa upp glaciären åt mig. Så nu ska vi ta oss upp till utgången och ut i den norska värmen. Och ner till bilen igen. Men det är lite småkrångligt att ta sig ut. Ännu en dag i Norge, en dag 4 på vår roadtrip här i Nordland fylke. Som är i Bodø-området. Vi
fortfarande söder om Bode. Inte så jättelångt bort från Saltströmmen, eller Saltstrom, som vi besökte häromdagen. Det är bara några mil västerut, alltså längre ut mot havet. Där vi har stannat vid en parkeringsplats. Och på måfå knatat upp i en dalgång som vi tänkte att det kan nog bli vackert. Och jag måste säga att det här är nog en av de bland de vackraste områdena som jag har varit i. Och vi har bara gått en kilometer in. Sjukt fint. Nu har vi kommit upp till över Åsilvattnet. Jag måste säga att jag blir fan provocerad av Norge. Det är inte rättvist. Det är så sjukt jävla vackert så det är helt osannolikt. Och här är ingen annan, det är bara vi. 2 kilometer från vägen och så är vi i den här fantastiskt vackra dalen. Otroligt fint. Vi har varit här några timmar, nu är det dags att käka middag. Pasta bolognese. Nu har klockan blivit så pass mycket så att solen har gått ner bakom bergskammen här. Så att ljuset in i dalgången börjar bli ganska platt. Och jag tror inte att solen kommer nå en sån typ av vinkel i samband med solnedgången att det lyser upp i dalgången igen. Så att vi ska ta och gå ner mot bilen. Klockan är snart 7 ändå. Det blev en otroligt maxad upplevelse att få se den här dalgången. Sjukt fint. Kommer garanterat komma hit fler gånger. Nu är vi ju på väg ner då till bilen och vi är vid nedre sjön nu. Och den här skogen som är här, jag har aldrig sett något liknande. Det är ju, träden är så jäkla vackra. Vår sista dag här i Norge innan vi rullar tillbaka mot Sverige. Av en slump så körde vi förbi ett ställe där vi insåg att här måste vara ett ganska ordentligt fors. Så jag började googla på saken och mycket riktigt Valsnäsforsen och sånt där. Som på bilder på Google såg väldigt mäktigt ut. Så att nu har vi lyckats hitta en parkeringsplats och ska försöka traska upp till forsen.
Jag tänkte väl att det skulle vara en skogsstig upp till fallet och sen är det själva upplevelsen. Men bara vägen upp till fallet är ju fantastiskt vackert. Det är inte så jättemycket vatten i omlopp. Men det är väl inte så konstigt. Det är ju början på augusti. Det är sjukt fint naturligtvis. Vi är i Norge, allting är fint här. Nu börjar vi närma oss fallet. Du kan skymta fallet genom träden här. Och de billiga sätt så har jag brutalt mycket vatten som har donat ut från det här fallet. Men nu är det lite vatten i omlopp. Vilket gör att jag tycker att vattenfallet blir mycket vackrare. Mycket finare än vad jag ser på bilderna. Så här blir riktigt lovande. Inte helt optimalt ljus för att solen står ganska rakt ovanför och fallet hamnar i skugga. Men tack vare mörka moln bakom fallet så borde det gå fotan då. Riktigt nice. Vi är klara här vid vattenfallet. Riktigt enastående vackert. Jag har nog fått någon bild eller två så jag är nöjd med. Nu ska vi knata ner till bilen igen, det är några kilometer bort. Och sen ska vi faktiskt börja be oss hem mot Sverige. Så att det här blir nog sista inslaget i den här vloggen. Och som vanligt ska ni ha stort tack för att ni tog er tid att titta. Och tills nästa vlogg ska ni ha så jäkla bra.